Yes. Ja, säg någonting. Hallå, hallå. Vi är bäst. Grymmast. Ja, bäst och grymmast. Vi är bästast och grymmast i helaste världen näst. Tja, det är Raggebus här och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så kör vi Portal 2 och det är UVK som är med. Hallå, hallå! Ja, nu, vi körde tutorialen men den kände att vi inte behövde. Välj en nivå och fortsätt. Ett känns bra att börja med. Och jag är blå och liten och kort. Och UVK och orange. Och lång och inte så tjock. Ja. Nej, du är kraftigt byggd bara. Jag är en tennisboll. Ja. Mekanisk tennisboll. Åh nej, hur ska vi klara det här? Ändra just. Ja, du kanske ska gå in dit. Ja, jag bara tar det lugnt, tar det lugnt. Alltså, om jag gör så, alltså, kan jag typ göra... Så, oj. Så, och då ska jag ut vart? Vänta lite, okej, det var inget. Jag ska hit. Nu. Så får du sätta din gula portal på andra sidan. På andra sidan? Ja, alltså, om du går ut där. Alltså där. Mm. När du är där inne. Jaha. Du tänker så? Kan vi titta vad UVK gör här från hans vy? Så! Ah, jag var här för dig! Oh, yeah. Mm. Jag ska inte stå här. Här får jag inte stå. Nej, då... Det funkar inte. Åh nej, du kan inte... Lägg ägg, eller? Mitt huvud. Alltså, jag tror inte jag kunde när du stod så där innanför. Så bara plocka över lite huvud. Ja. Mm. Jag tror du busar lite med mig. Jag vet inte, kanske. Jag tycker det är bra. Vetenskapskompis. Raggy. Vänta lite, vad? Okej, men om... Kan du göra någonting? Har du någon portal som du kan sätta? Ja, jag ska bara... Då får du sätta något där. Ja, så visst. De här var jättelätta. Jaha. Vi har tagit oss igenom så här. Okej, men då tar jag den här sidan. Så får du ta den där sidan. Vänta, vad gör den här? Jaha. Det är en... Ja. Se, då får du ta där. Där. Vad ska vi börja dräppa då? Oj. Ja. Det var meningen. Det var det, ja. Så. Ja. Alltså jag ska ju gå här nere. Men vi ska ju vara på båda ställena. Ja, 1, 2, 3. Skynda. Oh yeah. Är vi bäst eller? Boll. Tennisboll. Vänta, det där är andra jag. Vänta, kan vi? Nej, vi kunde ju inte det. Men det är ju min boll. Jag vill ha min boll. Vänta, här ska jag stå, ja. Mm, ska du. Det är ju nästan för lätt. Vi som är sådana experter på det här med. Alltså, en GGIS. Ja, lätt alltså. Och då kör vi ändå på mega ultra stream, hårt, bla bla bla, alltså det.
hårdaste, coolaste. Ja, och här kommer det finnas laser och saker som vill skjuta oss. Jag har räknat ut det. Aje! Vad gör du? Aj, vad dum jag. Jag ska ju sätta det ut. Så. Lätt som en plätt. Det är ju inte ens, det är inte ens kul när det är så här. Too easy, det är för bra. Ja. Det är för bra. Så det vill vi inte göra. Men vi vill ha en sån här. Och så vill vi kunna skjuta. Om du ställer på knappen där. Yes, yes, yes. Så tror jag att vi kan... Okej, det var inget. Jo då. Okej. Eller oj. Nej. Det var... Det, jag var dum i huvudet bara. Aj! Så. Ja, då blir det en sån där. Vänta. Har du sett det där? Om jag sätter där. Mm. Oj. Det där, sätter där. Åh, det är så lätt! Alltså, snackar man att... Alltså, men det är bara för att det första... Alltså, det är typ tutorial. Fast jag har redan kört tutorialen. Så det betyder att det här är tutorial nummer två. Precis. Jag ska döpa avsnittet till tutorial två med UVK. Ja, precis. Rulligt. Och jäklar. Det är nu vi kör fast på någonting superlätt. Det är nu vi ska så flytta in så. Oj. Oh yeah. Jag är bäst. Jag är bäst, bara så vet. Jaha. Nej, jag skrattar inte alls åt det, jag lovar. Nej, det gjorde du inte. Så. Och då ska jag gå labyrint nu då. Ja, vänta, jag tror att jag ska förbi här. Den där går ner. Den där går upp. Vänta lite. Oj, ja. Och nu ska jag upp. Så, och nu ska jag ner. Yes. Oj, sorry. Ja. Du har ingen portal. Jo, där uppe. Nej. Loj. Så det är här vi ska ha den ju. Och då ska vi... Jaha. Visste jag väl. Jag försöker och Ragge bara... Nej, jag ska göra. Nej. Min. Jag bestämmer. Jag vet inte. Kanske. Jag tycker det är bra. Ja. Nu kommer folk bli jättearga för att vi pratar på cutscenen här. De bara, jag hör inte vad hon säger. Egentligen. Nästa video kommer jag ha så att det är textet vad hon säger så vi kan få prata. Ja. Men, nu har ni missat världens viktigaste kommunikation mellan den där roboten och ingen. Åh nej. Den Okej, vänta, vad är det här? Det här är... Den där öppnar spiktaket. Den där öppnar det där spiktaket. Ja, ska du springa då? Ja, jag försöker med. Nu går det ju åt fel håll. Nej, du ska hoppa över. Nej. Men vänta, nu får du stå still här. Alltså, det kan man göra. Kan man faktiskt. Oj. Men du, jag ska ju upp där! Ja, jag ska bara köra så långt som det går. Döda mig. Raggen mördare. Så, och så ska jag bara... Så, har du någon...
Ja, sätter där och sen sätter du den gula där jag har min blåa. Yes. Oj, oj. Jag kommer inte åt chatten. Där. Titta, titta. Nej, nej! Boom! Oh. Värsta coola smäll. Du missade det också, cool smäll. Ja. Skitcool. Åh, spar! Häftigaste i hela världen. Oh, yeah. Fattar du hur häftig den var? Fattar du det? Ja, den var nästan coolare än... Nyårsraketer på påsk. Eller hur? Nu kommer säkert någon bli jättearg. Nej! Får man inte smälla nyårsraketer på påsk? Vad? Det är ett stup här. Ja. Jag kunde dö. Ja. Jag kunde dö! Det är mordförsök. Mhm. Oj då. Ja. Oj, oj. Måste få fler eller? Ja, det, vänta, vi måste göra det exakt samtidigt. De är mitt emot varandra. Ja. Jaha, men om jag skjuter där och sätter där då? En gång till. Ja, just det. Så kanske man ska göra. Fast nu kan inte jag komma in. Ja. Där. Så. Yep. Hej, hej! 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Jep, jep. Jag hittade en jätteliten skiva här. Ja, så är det. Kan jag ta kaffekoppen? Nej. Jag vet inte, du får ta skivan där då. Det är jätteliten. Här ska den vara, va? Här. Ute i den där som förstör den. Ja, helt klart. Det här ser inte rätt ut. Det här ser farligt. Jag visste. Bäh. Åh nej. Hon dödade mig. Jag tror hon är ond. Det tror jag med. Hon är ond. Hon kanske. Hon är som monstret under sängen. Hon är ond. Ja. Ja, det var 13 minuter tutorial i princip. Ja, oj. Lite så. Och vänta, du... Nej, men det där kan ju inte stämma. Vadå? Minus 3011 poäng för vetenskapligt samarbete. Men det står ju... Vänta, om vi tittar här. Placerade portalen, men det där är ju inte... Det är riktigt. Noll. Jag vill inte kramas. Vänta, kan man det? Ja. Nej. Nej, ja, men det här måste ju vara någon... Nej, det tror jag inte. Jag leder ju, så det stämmer. Undrar om det är overall time. För i så fall kan det stämma. Mm. Nej, jag tror det stämmer nu. Okej. Okay. Ja. Det låter troligt. Jag var bäst. Ja, då ska vi säga hej då, så syns vi nästa video. Ja, hej då! Hej då! Så, nu får du säga att vi är bästast och coolast i hela världen igen. Ja, vi är bäst, vi är coolast, vi är grymmast.